trippelövning. När de springer bak. Om du går väldigt långsamt så här, då får du ofta en hund som matchar den energin och blir liksom väldigt långsamma. Så det gäller verkligen att ta i lite där, att man kom, och gärna så här med fötterna, så det blir tydligt att liksom, nu är det lite energi. Vill att de ska komma in lite med den energin. För ofta när vi ska få dem ifrån någonting, när de ska komma, det är ju det som är det svåraste. För ofta gör de ju något roligare. I min erfarenhet så funkar det bättre när du tvärnitar på den. Kom! Sitt! Alltså nästan gå lite emot dem, för det blir också, oj, nu ska jag sätta mig ner. Och bara stanna då, att man tar ett steg tillbaka, nästa gång två steg tillbaka, vänd ryggen. Ja, det är en träningsvideo för sig, det här momenten att stanna kvar.